generationer. Jakt är ett kontroversiellt ämne och det visade sig inte minst när Sveriges Television gjorde program om jakt i slutet på 80-talet. Det provocerade, för på Fagerhult så samlades ju de riktiga grabbarna. Har du köpt den här pössmansanen? Ja, det är klart det ser lite ut och döda rådjur. Nej, precis. Jag tänkte använda det. Jag tänkte att Jo, men vad säger hon? Hon säger så här att jag är tveksam till att medverka i programmet. Jag får ofta så otrevliga anonyma brev med blod och jox och läskigheter så fort jag skriver något om jakt. Det här är för någon eller några anti-jaktfriks som anser att man inte ens får skriva om företeelser. Då medverkar man i mord. Med de bästa hälsningar, Kerstin Ekman. Och det är trevligt för inte mig. Jag har skrivit en dikt om en hare som är på den här talet stället. Ja! Och så får vi ändå någon slags kulturär. Är det vackert? Välkomna till vårt tredje program från Fagerhult. Vi ska berätta om en annan form av jakt den här gången som vi själva är mycket tveksamma till. Nämligen pilbågsjakt. Det innebär att vi kommer att ha några mycket grymma berättelser med oss i dagens program. Men vi ska också, när det är över, försöka ha trevligt som vanligt. Vi ska som vanligt också börja med att någon berättar om varför han jagar. Och den här gången är det Leif G.W. Persson som berättar. Folk frågar ofta varför jag jagar. Det finns naturligtvis många skäl. Man får vara i fred. Man slipper frågor som man inte vill svara på. Som varför man jagar till exempel. Det är skönt att komma ut i skogen. Det är lugnt, tyst. Det finns gott om tid att tänka. Så kan det vara spännande också, någon gång när det plötsligt händer saker. Omständigheterna runt jakten, de är ofta trevliga. Förberedelserna när man packar sina grejor, efteråt när man sitter där framför brasan och ljuger tillsammans med några likasinnade och har fått mat i magen och torra raggsocker på fötterna, då kan det vara ett ganska anständigt liv som man lever. Fast egentligen handlar det om något annat. Jakt går ut på döda djur. Och det finns ingen anledning att hyckla om den saken. Jakt är ett hantverk. Ett hantverk som har mycket konkreta konsekvenser. Jag har jagat så länge nu att jag faktiskt kan se på folk hur de är som jägare. De behöver inte säga något. Jag kan se det ändå. I deras ögon till exempel. Eller i deras kroppshållning. På den här bilden så kan du se tre av mina jaktkamrater från Nordvärmland. De är goda vänner till mig. Men i första hand är de jägare. Betrakta deras hållning. Deras ögon. Du kan se på deras ögon att de är jägare. Den här bilden, den togs på samma älgjakt. Den föreställer ett antal tyska direktörer som bolaget har bjudit in. Trevliga farbröder och helt säkert bra för affärerna. Och en av dem, åtminstone en av dem, tycks ju ha skjutit en älg. Det kan du se på grankvisten som man har i mössan. Men några jägare är de inte. Det kan du se i deras ögon. Vi ska inte huttla. Vi ska inte hyckla. Syftet med att jaga är att döda djur. Och gör du det tillräckligt ofta och tillräckligt väl så kommer det sannolikt att synas i dina ögon. Någon har sagt att det bor en våldets gud i varje vapen. Och när ditt finger sluter sig kring avtryckan så är det förvisso döden som du släpper lös genom en pipa av stål. Och i det ögonblicket händer något med dig. På något sätt kommer du att stå vid sidan av dig själv. En absolut närvaro samtidigt som du står vid sidan av dig själv. I varje riktig jägares själ så brinner en låga med ett isande vitt sken.
och i dödens ögonblick så vrids den lågan upp och du kan se dig själv. Har vissa personer större begär att döda än andra?